Morgonklippet presenteras av Kalix Maskiner, Nyab, Exentus Biluthyrning och Luleå Hamn. Ja, Johanna, säsongens första förlust kom här mot Modo i onsdags. Hur har ni pratat igenom den matchen? Nej, men jag tycker att vi är väl det spelförande laget, tycker jag egentligen. Majoriteten av matchen, sen säckar vi ihop lite grann i någon, egentligen några minuter bara där i andra, och då blir vi väldigt hårt straffade på kommunikationsmissar och individuella misstag som sagt, vi blir straffade väldigt hårt på, så vi plockar bort dem helt enkelt. Vi spelar på ganska kort om folk, hur är känslan med det? Det blir mycket istid bland annat för dig, hur är det att spela så pass mycket? Nej, men det är klart att alla vill ju ha liksom en stor roll, så det är ju bara att man egentligen är villig och redo att ta den, och jag tycker inte att än så länge att det har varit några problem med det, men det är klart att det i början av säsongen kanske en omställning att många har mer istid än man kanske brukar ha, så att det är en omställning, men det är ju en jäkla kul utmaning också. Du som har väldigt mycket rutin och varit med många säsonger nu, hur skulle du känna, var är du idag jämfört med andra säsonger, hur får du det? Jag känner mig faktiskt lite kvickare, även om det är klart att det blir lite upp och ner i matcher så, men jag känner mig som att jag har haft en ganska bra träningssommar och fått vara lite skadefri här ett tag, så att det är skönt. Jag känner mig rätt rapp för att vara 30 plus. Nu väntar Göteborg och HV71. Hur går tankarna inför det? Det är ju givetvis två tuffa matcher som vi har framför oss. Det ska bli kul att möta dem första gången här i år och se hur de är. Men samtidigt så är det ju oss själva vi fokuserar på alltid och se till att vi har en bra prestation. Så att det gäller att vi får upp fart i spelet. Ja, vad skulle du säga nyckeln i spelet blir för att det ska bli en lyckad bortaturné? Givetvis så måste vi, som jag nämnde tidigare, plocka bort de här misstagen som vi gör. Sen kommer det alltid ske, men att vi har egentligen en jämnare prestation och ser att vi kan kanske även punktera matchen lite tidigare än att vi släpper in motståndarna när vi ändå har så pass bra kontroll på dem, tycker jag i alla fall. Men framförallt det här med farten i spelet, att vi ska vara spelförande och vi ska bestämma tempot på isen. Hur